Nu ska ni lura lite. Och där är rum nummer ett. Och där är nummer två. Mycket tydligt. Och där är rum nummer tre. Jo, vi ska lära hennes jävla mamma och pappa inte ränna ut sådär på kvällarna. Hur då? En hora som själv kan gå och hämta farlig korv kan man väl inte lämna ensam hemma. Tänk på vilken skit hon hittar på nästa gång. Och ta pappas söndagsfitta kanske. Du kommer. Chilla mannen, chilla. Du ska ta bus. Nu upptäckte de korven. Vad fan är det här? Har du snort vår korv? Din jävla horungar! Håll köften på dig! Vad kan du mer göra så snart om? Superfull och horade för killar! Hon är bara 3 månader. Ja, 3 månader, men kan ändå sno vår jävla mat! Ta lugna ner till mitt bebis. Håll köften på dig, fitta! Nu ska vi avsluta på en gång!